Tjena innebandy Sverige. Hörrni, jag tänker så här. Vi bryter av allt speedshootande med att visa lite nyheter ifrån Oxdog. Och det ska vi göra på ett lite roligt sätt. Jag tänker nämligen att vi ska ha en speedshooting-tävling mellan nya HES Ultralight och Sense HES. Ruggigt bra idé, eller hur? Ja, ni älskar det här, jag vet. Så här ser de ut och välkomna till filmen. Okej, nu ska vi se. Det var lågt, men det funkar. Vad är skillnaden då? Jo, Sense har någonting som heter Carbon T2100 och Ultralight har Carbon T2500. Ultralight väger 208 gram och Sense väger 213 gram, så det skiljer 5 gram. Båda de här bägge klubborna kommer ju i lite andra utföranden också. Sensen kommer i en 30 flex juniorklubba som ser typ likadan ut som den här seniorklubban. Ultralighten kommer i 29 flex och en ungdomsklubba, typ 30 flex också. Jag tror vi får återkomma till alla de här andra versionerna, för nu ska jag hooka, sen ska vi skjuta, sen ska jag åka hem. Båda klubborna har NBC-plast i sina blad. Gillar jag. Kommer bli bra skott med. Jag tänker att jag ska skjuta slagskott. Så vet ni ju ungefär hur jag ligger till mot mitt PB som är 172 km i timmen. 25 skott var. Ja, jag vet, det är inte mycket, men det gäller att prestera direkt. Kommer skjuta varannat skott med klubborna. Sen räknar vi ut medelhastighet och så har vi ju en vinnare. Det kan ju inte bli lättare än så. Då vet ni vad som gäller. Svart klubba Sense, vit klubba Ultralight. Ni ser dagens hookar i bild och idag har jag inte tänkt att mäta dem, utan ni ser, de är hyfsat lika varandra. Så vi kör på dem. Lycka till båda två. Sammanfattning för att komma hemifrån idag, sitter hemma och redigerar ihop filmen och konstaterar väl att det är som vanligt. Lite dyrare, bättre skaftet Ultralight då är klart mer konsekvent i sin hastighet. Medelhastigheten blir 1 km i timmen lägre än Sense, som då har en, alltså, som har ett högre spann. Hårdast 167 men lösast 155. Så det är alltså 12 kilometers skillnad på Sense men bara 4 på Ultralight. Och där tror jag att man liksom ska fundera. Alltså, hur vill man att ens klubba ska prestera? Vill man ha en konsekvent hög hastighet eller vill man kanske chansa lite och få en, ha en klubba som liksom exploderar emellanåt men är lite halvpaff emellanåt, och kanske man ska gå på Sensen. Vikten är ju av största vikt som vanligt i Göteborg där. Men alltså, vill man ha så låg vikt som möjligt så kör man ju på Ultralighten. Det är ju no-brainer naturligtvis. Lite synd att inte Oxdog kör Optilight-bladet på sina Ultralight-klubbor. Men vem vet,
Det kanske vi på klubbhuset sätter på vår special ultralight-klubba som kommer senare i år. Oj då, försade jag mig visst. Hur som haver, tack för att ni har tittat och så ses vi ju i nästa film. Ha det gott!